Jag skulle vilja visa några bilder för dig. Nej, jag släpper inte in på laget. Nej. Någon knäcker nacken snabbt. Det är förfärligt och det är dessutom ett brott. De där har legat i månader. Det är olyckligt, olyckligt är det. Djur som är i så dåligt skick att personalen tvingas slå ihjäl dem. Djur som saknar kroppsdelar eller säljs till kunder trots att de är sjuka. Så beskriver källor situationen på en av Europas största djuraffärer. Nu kan 200 sekunder avslöja hur det ser ut innanför bakdörrarna på zoo.se. Förra året omsatte bolaget bakom djurbutiken zoo.se 150 miljoner kronor. VD:n har berättat om den ökade tillväxten, nöjda kunder och en unik butikupplevelse. Men det finns en annan upplevelse som kunderna aldrig får se. På vinden i butiken i Sickla så ligger det över 50 stycken döda nedfrysta kaniner, fåglar, marsvin, hamstrar. De har legat nedfrusna tillsammans med annan frysmat från butiken sedan april. Sen 2010 har Länsstyrelsen fått 26 anmälningar om zoo.se. Flera handlar om att kunder köpt sjuka djur. När Länsstyrelsen gjort oanmälda besök har de också upptäckt brister i djurhållningen. Djuren kan ha stora köttsår, sakna ett ben eller vara ordentligt sjuka. De dödas på lagret och då lägger man dem i en påse och slår mot ett bord eller så bryter man nacken på dem. Det är ännu värre när de inte dödas, för då får de sitta och lida i sina burar i väntan på att de ska skickas tillbaka till leverantören. Det är fruktansvärt. Jag söker butikschefen. Jag skulle vilja visa några bilder för dig. Det här är djur som ni har här uppe. Det är inget jag vet om, men jag ska, om ni dröjer lite, ska undersöka saken. Ja, nu har butikschefen varit borta i 8 minuter. Hon skulle bara kontrollera om de här djuren fanns här. Får vi gå och titta? Nej, vi släpper inte in dem på lagret just nu. Men vi får inte titta på lagret här? Nej, jag släpper inte in dem på lagret. Nej. Normala fall så hämtas djuren till kremering. De där har legat i månader. Det är olyckligt, olyckligt är det. Det har ju också hänt att ni har fått djur med skador, sår. Som saknar extremiteter, sådana saker. Ja, men det visar inte att liksom djur är... Alltså om man har saknat två eller något sånt där, så är inte det liksom, precis man kan vara handikappad. Senare på dagen får vi träffa ägaren och visar henne bilderna. Man är skyldig att avsluta lidandet på djuren. Så att oavsett... Om inte djuren kan behandlas så är man skyldig till att avsluta lidandet. Mm. Och jag har kollat upp med djuren som svarig och det är en person som har gjort det och det är gjort på helt humant sätt. Det vill säga att man slår ihjäl dem? Nej, man knäcker nacken snabbt. Eller slår dem mot golvet? Nej, absolut inte. Ja, det har vi folk som har jobbat hos er som har sagt att det har gjorts. Nej, absolut inte. Okay. Om det är så att man lägger djuren i en påse så tycker jag att det är förfärligt och det är dessutom ett brott emot gällande djurskyddsbestämmelser. Det kan vara vilken del av djuret som helst som träffar den hårda ytan. Och det är ett direkt lagbrott som jag ser det. Tipsa 200 sekunder.